Hur kan det komma sig att det kan finnas en koppling mellan sillgisslor och husvalor? Vad skulle länken kunna vara? De häckar ju precis in till fågelberget på fyren på Saarkoppel. Det vi har kommit fram till, det är att sillgisslorna, de flyger runt överallt i havet och fångar fisk. Och sen flyger de tillbaka till kolonin och matar sina ungar. Och sen skiter de ut mycket av avfallet, alltså kväve och fosfor, direkt i kolonin. De här sambanden, de är ju viktiga att känna till, för att när vi tänker naturvård idag så tänker vi ofta på koncentrerade områden. Vi tänker på en ö som just en ö i havet. Men det här är ett tydligt exempel på att det här är ju inte en ö, utan det finns kopplingar till långt bort och det finns kopplingar mellan hav och land. Och om vi har naturvärden som vi försöker bevara då, på en liten plats, då måste vi också vara medvetna om de här kopplingarna som finns till helt andra ekosystem ibland, och där fåglar och andra djur kan vara en viktig länk. Fåglarnas transport av näring är faktiskt ganska betydande, även om man ser det på ett Östersjöperspektiv. Vi är vana att titta på de här stora floderna där det rinner ut. Vi är vana att titta på punktkällorna i form av avloppsreningsverk. Men kanske måste man ta lite större hänsyn till biologin här också, när man just räknar på övergödning. Det här påverkar ju då direkt hur koncentration av näring i ett område och sannolikheten för till exempel då algblomningarna.